It's a me, David! Välkommen till Mario Maker 2 som släpptes för ett par dagar sedan. Mm. Och vi ska köra lite banor som folk har gjort. Mm. De här har jag tackat ner. Oj, ja, det var ett par. Så jag tänkte, ifall de är svåra, om man inte kommer vidare, då tar man nästa. Är det någon här som ser extra intressant ut? Vi har till exempel en Gameboy här nere. Oj, ja, det var det. Visst är den cool ut? Där. Jag tycker, Mario Kart. Jag tycker den där ser intressant ut. Den ja. Okej, ja, då börjar vi med den. För den är så här, det är någon som har gjort det för att man ska lära sig själva spelet då. Så då trycker vi på play together och då kör vi. Varsin kontroll här då. Jag tror att de har gjort som första banan i Sydkorea. Ja, fint det var. Det har de faktiskt. Så i varje sån när man får power up så får man ju två stycken. Nu tog du bara två, tror jag. Förlåt. Det gör absolut ingenting. För att här uppe, här har jag sett, här finns det faktiskt såna. Ja. Jag körde den här innan, jag körde den igår. Nej men, fuskisen. Så det som är nytt i Mario Maker 2, det är ju den här världen. Ni hör ju på låten. Det är ju så... Det är från Super Mario 3D... Tjosan! Tjosan! Ja, jag vet, jag älskar det. Du och jag har spelat det så många gånger. Ja, Ska du putta upp den här? Jag kommer tillbaka snart. Den låg in i röret. Oj, jag vill inte. Kan man klättra upp här då? Oj. Nej, jag tror inte du kan göra det. Oj, men vi kör vidare. Elak blommor borta. Aha. Oj, de äter den där. Ja, så här kan man göra. Man kan skjuta in eldbollar i den här. Jag vill inte här, du får ta den där. Ta den där. Jag vill inte ha den. Så. Nu går vi. Jag vill vara kisse. Kissen är bara bäst. Kissen är bäst. Oj. Vill hoppa ner i arslet där. Okej. Ett, två, tre, kör. Men jag vill ha pengar. Nej, jag kommer ingenstans. Älskling, du kommer dö nu. Jag kommer dö nu. Nej. Jag dog. Jag hamnar utanför. Okej. Jag är bubblig nu. Jag är bubblig tills du kommer upp. Så, nu får du komma hit. Nu kommer jag. Ska vi ta den mynten då? Där vill du inte. Nej, exakt. Jag ska skjuta den. Ja, det ska ju vara piranha plant grej moje. Som du vill. Om du verkligen vill så... Nej, kommer. Men gud vad du skriker! Ja, men jag är rädd för Mario! Är du rädd för Mario? Det finns... Nu gjorde jag det igen! Men sluta, jag kan inte... Men vad du... Nu är det jag som... Alltså, nu får inte jag vara kissa längre. Den är snart slut med Mario ändå. Alltså. Det är gott, men vad bra att vara två på det här. Nej, men han är så seg. Oj, den skulle då... Där kan jag vara kissa. Jag ska också vara kissa. Ska jag åka torra allihopa! Woho! Oh yeah! Mitt huvud sticker igen där. Away! Och så fin kissa. Hejdå! Asså, ska du sticka ner där då? Jaha. Du. Åh, men myrorna är bäst jag vet. Det är dina favoritmyror. Ja, de roliga. Man kröp man under myntet. Så smyg in! Hur gör du det där nu igen? Så, just det. Åh, supermyt! Sabarabba! Får vi nog gå ner där igen? Jag tänkte smuttan med mitt arsle. Du tänkte smuttan, ja. Men vad gör Luigi? Jag vet inte! Nej, jag ber inte att han ska göra sådär. Nej, men han är ju... Han blir ju tappad. Oj, vänta, hallå, tiden! Ja, tiden! Men jag försöker springa, är det för att jag använder den här? Vi måste ner här. Gulliga. Ah, någon bil! Jag kör bulen! Men ner då, ditt... Vill du köra bul? Nej. Jag blir så irriterad på när han inte gör som jag säger. Du kör bul! Nu kör vi! Kör bulen! Kör bulen! Akta skalet! Du kör bulen! Okay. Måste upp här. Oj då. Men det kommer en boll! Mitt däck! Det var den! Min bil! Jag får inte vara katt längre. Det händer så mycket katt. Nej! Du måste skynda! Ja, jag gör det! Stressen! Det går inte att köra så här spel tillsammans. Nej, nu kör vi äntligen. Nu hoppar vi i mål. Han får för sig att han ska... Oj, du är död. När som helst nu, okej, vart är jag? Du är så liten. Skynda. Och de går bort. De går bort. Jag åker med dig. Okej. Go. Jag är ingen. Yes. Okej, nice. Det var mycket svårare på två. Ja, det är ju det, för att vi hela tiden går emot varandra. Och sen är det någonting att han går och duckar ibland, även att han inte ska det. Så då förlorar jag ju fart. Ska vi ta Gameboyen? Ja, nu kör vi Gameboy. Play together. Omöjligt.
omöjligt att köra ihop. Undrar vad det här kommer, alltså under vad det kommer gå ut på. Varför är en Gameboy? Reach the goal as Super Ball Mario. Super Ball Mario. Super Ball Mario. Vad är det där för arg växt eller någonting? Hallå, tjena, här är jag. En arg växt? Ja, här. What? Really glitch? Rä, rä, rä. Vad är det här för någon superpower? Det här är Super Ball. Är det här Super Ball? Nej. Okej, det är bra att visa vem som är vem, för man förlorar ju färg. Jag tänkte inte på det. Aha. Här finns hey, det mer, ho. Vi tar den. Vad? Va? Oh, den var stor. Ska man... Okej, okay, men man kan bara ha en boll ute. Titta, jag sköt den där och så fick jag nyckeln. Nu då? Nu ska vi tillbaka, för nu har vi en nyckel till någonting. Ja, det är klart. Ja, det är klart. Det var ju lite pussligt. Ja. Typ, den är nyckeln här. Vad är det då? Vad är det då? Ja, det där var ju så jävla litet var det. Alltså det var så nära. Men nu! Där! Så. What? What? Tillbaka, tillbaka, tillbaka. Tillbaka. Du måste in i den blåsta dörren. Skynda! Skynda! Gud vad du kan. Jag kan vara det. Oj, här är värsta slottet ju. Var är Gameboyen? Ball Mario. Nej, du hoppar inte in i den där för satan. Du får offra dig för laget, tror jag. Ja. Man kan inte gå på den där molnen. Nej, det är nej, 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 de bakgrundsgrejer. Men den där. Tänk på det. Jag ska bara huzzo! Paisano. Jag väntar på dig då. Nej, in. Ja, ah, okej, okay. Jag kommer ju. Ja, det gör du. Ja. Har en 30 peng där uppe. Nej, men Jesus, hur ska... Vad var det där? Kan... Vi är på månen. Jätte, yeah, det var cool. Det är superfysik. Yeah. Kan du typ slänga upp det till den där? Wow, I will try. Oh, gud, nej. Och nu får jag den där också. Nu, wow, nu kör vi. Nu då kör får vi. Du vara först då. Wow, spring. Go. No mercy, no mercy, spring. Alltså, oj. Jag var jättesnyggt när jag var på månen här, liksom. Fränt. Wow. Okej, nu är jag normal igen. Nej. Nej, men då måste du gå i mål åtminstone som Super Bowl. Ja, precis. Det var viktigt om det. Här är det nej, man... jag tog den. Den kom på mig kanske. Där fick vi den. Nej, det kom ingen ny. Då har de markerat här, på röda ska man stå. Då skjuter man upp till den här. Mm, det kommer en ny, det tror jag. Ja, titta. Mm. Det är sekt bra. Ja. Hur? Men, jag måste hoppa till höger och sen till vänster. Jobbig, men jag kan också använda varandra. Ja, det kan vi göra. Ja. Kan jag? Nej, jag ground kan... pounder, kan du inte göra? Ska du round pounder? Ground pounder! Nej, jag kan inte ground. Här ska du använda dig av mig då. Ja, det. Ett, två, tre, jaha, det var fake då. Men snark. Vad gör han här? Han kan skjuta kanske, så får vi bonus. Jag känner stå en pil på han. Han är ledsen. Ja, nej, men då orkar jag inte. Nej, men, nej, men vi måste komma på nu. Ja. Ska ground pound. Ha! Men... oh! Nu sprängs det. Men spräng då! Jag visste inte att de kunde spränga. Alltså, jag får så många idéer nu till de banor att göra. Vi ska ju göra banor till Danne. Ja, det ska vi göra. Stärstick, Brian. Levin. Ska vi ta den? Ja, men ursäkta då, men det är svårt. Det är en blinkig arg blomma. Hej då. Hej då! Nej, vi skulle säkert gått in i din. Nej, det var fejkrör, för du låg ner. Ja. De bara fejkar. Fejkars. Ska nu du då hoppa upp här? Jo, det var ju där man skulle. Ah, men vi kan ta i alla fall. Ja, vi testar. Om du, nej, men om du, okej då. Okej, jag har tid, så det. Ja, men inte tänkte jag. Var det Gameboyen? Det var ju bara fake. Ja, det var det. Ingen jävla Gameboy. Fast det är ju Super Mario Land till Gameboy. Men den då, det var väldigt fake. Men man förväntar sig att man ska se en Gameboy. Nu tar vi det. Mm, varsågod. Ah! Den då. Då kommer jag också där. Eller? Ja, det gör jag. Nu går det fortare. Ta den här! Oj då! Hehe! Kjam! Nej, vi ska inte däba någon mer. Pasta is on sale for one coin, but Mario can't find his wallet. Help him out. Okej. Okay. Reach the goal of the grabbing at least one coin. Okej, okay. Så nu ska vi hämta pengar åt Mario. Ma! Det är du som är Mario. Oj, hejdå! Var inte det slutet? Trodde jag. Nej, okej, okay, det kanske var början. Ja. Konstigt slut. Ja! Ja, okej, det kommer vara massa pengar överallt, wow, hela tiden. Men vi kommer få följa efter den här pengen. Aha. Så vi ska säkert ta oss igenom allting här. Men det är så mycket pengar överallt. Det är jättemycket pengar. Men det är så mycket troll för att vi inte får några pengar. Ja, nej, här liksom. Oh. Nej, vi kommer inte komma till den. Måste hoppa jävla upp peng. Men här kan man ju hjälpa varandra egentligen. Oh, men vi egentligen kommer ändå få springa igenom hela banan. Ja, vi måste skynda till pengen. Men skynda till pengen.
Powerblock! Det var en peng där nere. Ja, men vi kunde ändå ta den. Nej, vi får inte ta den. Men jag kommer inte in här! Så. Vi måste ner här. Nej, det där är inget hand. Nej, här kommer. Nej, just det, det är för att hämta bonusen där. Ah, nej! Pengen! Du skulle kunna hämta den här. Ja, det kunde jag. Det var ju peng ju! Ja! Hämta pengen! Jag fattade att det skulle vara det. Ja. Nej, den försvinner! Davar! Du är så krånglig! Titta, nej, nu sitter du fast. Men allt jag vill är att få pengar. Ja. Men vänta, du kommer döda mig! Nej, men vi ska väl ner här? Jaha, okej. Men åh, Jesus! Okej, spring. Vilken panik jag fick. Vänta, det är ju mynt här. Ja, vi måste ta oss det. Okej, du får inte komma hit. Ah, du får inte komma hit. Men, kan jag... Nu. Nej, de vänder sig inte uppåt, för det finns en peng där nämligen. Ja. Jag tänkte du kunde hoppa dit i alla fall. Ja, men klo... Nej, men det här dör! Fast vi två. Nej! Här, gris! Nu kommer gris in. Nej, vilken prankster! Åh, oh, ja, prankigt. Upp med den så tog grisen! Så, det är bara en massa grisar där. Det bara pruttade gjort den typ. Ja. Nej, men det har vi inte! Diablock, alltså vi kommer få en i slutet. Jag tror att alla var det här för jävla. Ja, jag blir så jävla sur på de här pengarna. Nu får jag blipa en massa. Åh, pengar. Det är som han i Svampbob. Pengar! Ja, vet han... Krabban, ja, just det, krabba. Oj, nu är det jätta. Vadå, vad är det här? Jag vet inte, jag tror att de här kommer ramla ner! Åh, du är pro alltså! Såg du vad pro jag var? Och vi har tre pengar nu, va? Ja. Jag tror, oj, här har du. Åh, det är bonus. Nå, nej, nu kör vi. Oj. Ja. Du bara putta mig. Jag kan inte göra med det. Nej. Mario Kart. Ja, vi tar Mario Kart. Awesome. Dö. Auto Mario och themed. Är Auto Mario att man inte behöver spela eller? Nej, jag tror inte. Reach the goal in a Koopa. Koopa Kart. Han är arg. Åh gud, vad sur han är. Vilken rolig låt. Du får ta den där, så springer jag. Nej, Super men... Famicom! Wow! Cool! Kör! Go! Kan inte du vara med mig? Ah! Det går inte att spela två om de ska ha på sig. Jag gör ingenting. Nej, men jag åker bubblan, du får köra. Jag har precis varit hemma med Auto Mario, att de kör sig själv. Vad roligt. Det här är asfränt, kör. Ja, jag gör ingenting, jag håller knappt i kontrollen här. Det är jätteroligt här ju. Oj, att folk orkar. Tänk så mycket. Det är någon som har räknat ut exakt vart de ska hoppa och sådär, liksom. Så rolig. Oj, nu händer någonting. Jag kommer där. Åh, oh, snyggt. Och så kissen. Var det svans, såg du det? Ja, där är den. Ja. Mjauser. Yes! Det där var roligt. Grym bana. Sådana vill jag ha mer banor av. Ah, ja. Tack för att ni kollat på Super Mario Maker 2. Tack till Kim som var med. Ja, det är jag som Kim. Vi hörs imorgon om ni inte gör något annat. Hej då!